downtown Toronto, och som ni ser där så ser ni ju The CN Tower. Jag är alltså mitt i smeten. Just nu så pågår det någon jättebrand åt det där hållet. Dimman ligger hyfsat tät, jag vet inte om ni kan se det. Och det är utryckningsfordon överallt just nu. Så jag hade lite problem att ta mig hit faktiskt. Men det är inte det vi ska prata om idag, utan vi ska prata om den här lägenheten. Kumari, hennes föräldrar är från Indien. Och Kumari betyder liten drottning, eller så liten typ av prinsessa, fast liten drottning. Så jag ska hjälpa Kumari, den lilla drottningen, att inreda hennes lägenhet den här veckan. Och jag är ju då naturligtvis jättepeppad. Men först kan vi ta en liten titt på hur det såg ut första gången jag var här. Som ni ser så är det väldigt kallt. Misstaget man har gjort när man har stylat den här lägenheten, jag vet inte om det finns misstag, men man kanske gillar den här stilen, men i mina ögon, misstaget man har gjort är ju att man inte har använt en enda varm färg. Man har alltså gått med bara kalla färger och inte värmt upp det på något sätt. Och det kan man göra, men då behövs det väldigt mycket gröna växter. Gröna växter är ju varma naturligtvis. Och sådana saker. Så att det känns väldigt kallt, det känns väldigt sterilt, ovälkomnande. Och Kumari är ju en mer eklektisk person. Hon gillar yoga, hon gillar lite mer quirky things. Hon är från Indien, det vill vi ju visa naturligtvis. Eller hennes heritage är från Indien, det vill vi naturligtvis ska lysa igenom i den här inredningen. Så att vi har massor att göra. Det är bara att sätta igång. Som ni ser har vi redan målat baksidan här på köksön. Och vi har ryckt ut alla dörrar till skåpen och de är på målning. Så vi kommer att måla skåpluckorna i en varm grå för att värma upp det här lite grann. Den här ser lite kall ut nu, ser jag på kameran, men den är faktiskt en varm grå. Den har lite grönt i sig. Så att förhoppningsvis kommer det att värma upp en liten bit. Jag vet inte om ni hör utryckningsfordonen. Hör ni dem? Det är total confusion nu om vilka paket som ska in i den här lägenheten och inte. Killen är helt... Yes, 1014, there is another one. Okay, confused. Thank you. Did we sort it Okay, out? yes, that's fine as long as the reception. Så det största problemet med den här lägenheten, det är faktiskt golvet, som är ett kallt svart golv. Och kalla svarta golv är inte speciellt vanligt. Vanligtvis är golv mörkt bruna eller väldigt mörkt gråa, så de ger en typ av värme till rummet. Det här golvet är väldigt kallt också. Så därför beslöt jag mig för att välja en sisalmatta som vi rullar ut under hela soffan, under soffbordet, värmer upp hela det här rummet med den här mattan. För golvet är egentligen inte fult, men ja, jag tror det blir snyggt med den här mattan, ihop med den här mattan. Och jag tror att det kommer att gå riktigt bra med hela stilen. Men ja, som sagt, det behöver värmas upp. Hör inte till vanligheterna. Vanligtvis måste jag kyla ner rum, men just nu, i det här fallet, värma upp. Någonting nytt för mig. Jag är på StruckTube och jag ska hämta lite grejer åt Kumari. Lite stolar som jag hittade, och StruckTube är skitbra. De är billiga
Och de har bra design. Det är ungefär som Ikea fast liksom amerikanskt, kanadensiskt. So here I am. I'm just gonna back in. Backing. Hello, darling. Japp, så ska vi ta lasta in det här. Ska vi få. First. Wow. This is beautiful. It's really cool. It goes really well with your hooks too. Yeah. Oh my god. Okay, ready? This is going to be amazing. It's going to look amazing. So these all open up. Oh wow. So there's 8 arms. Oh my goodness. It's going to look amazing. Sådär nya ben på Ikea-soffan. Jag köpte dem på Etsy, de är faktiskt riktigt snygga. Bra sätt att hotta upp Ikea-ben. Så, det här är ju då sovrummet och som ni ser så försöker jag flirta lite grann med Indien här. De här är faktiskt gjorda i Indien. De var riktigt snygga. Så lite så här indisk inspirerade sängbord och sen tänker jag att vi sätter in en väldigt skandinavisk svensk Ikea-säng helt enkelt. Så vi mixar och blandar lite grann här och det är ganska svårt men jag hoppas att vi ska lyckas. Ni får berätta för mig om jag lyckas. Kommentera här nere. Men vi har mycket att göra så det är bara att köra. Sådär, nu är det dags att göra någonting åt den här balkongen och den är ju väldigt steril. Vi har betonggolv, vi har det här ganska kalla räcket. Vi har en fantastisk utsikt åt det där hållet. Åt det här hållet kan jag säga att det är lite sämre. Och det känns ju lite grann som att man sitter i skyltfönster här, så att jag vill skapa någon typ av privacy här. Så därför har jag då köpt ett bambustaket. Nu är ju vi på 14:e våningen. Så att det är ju jätteviktigt att vi fäster fast det här ordentligt, för att blåser det ner så blir man ju skadeståndsskyldig. Så jag var precis nere på Dollarama här nere och letade efter såna här kattstrypare. Jag vet inte om ni vet vad det är. Jag ska visa.
såna här, jag vet inte, snörpex, kattstrypare, vad kallar ni dem? Vad kallar ni de här sakerna? Vi kallar dem snörpex eller kattstrypare, och jag var precis på Dollarama och kom inte riktigt på, det heter alltså multi-purpose ties här. Jag visste ju inte det, så jag frågade efter, do you have any cat stranglers? Och de tittade väldigt konstigt på mig samtidigt som jag då höll i den här tången. De måste ha tyckt att jag var en hemsk person. Men sen hittade jag de här och då skrattade vi allihopa och tyckte att det var väldigt roligt. With the cat stranglers, you know. Men nu ska jag sätta igång. Jag får hoppas att ingenting blåser iväg här. Det är ganska blåsigt idag. Hej allihopa. Jag är i Komaris lägenhet. Och jag är nästan stum. För det här, när jag kom hit första gången så var det ju en otroligt steril och opersonlig miljö. Och nu, jag vet inte, det enda jag kan beskriva det som är att det är en liten oas. En liten skandinavisk-indisk oas. Som är otroligt personlig. Och ju mer vi grävde och ju mer vi jobbar med det här projektet, desto mer detaljer från Indien kom fram, och från hennes familj och kuddfodral och böcker och allt möjligt. Och det har varit så trevligt och så roligt att få göra det här hemmet till någonting så fantastiskt personligt. Så att ja, jag tänker inte prata om något mer. Vi tar en titt på hur det såg ut innan.
ganska fantastiskt. Hur färger, möbler, textur kan förvandla. Det är samma rum, men känslan är en helt annan. Det är helt fantastiskt. Så, nu vill jag ju också då ge er en liten uppdatering om vårt eget hus. Det är på gång. Bara det att det tar så fruktansvärd tid. Men byggstart är nu officiellt 1 oktober och vi kommer ju att köra igång och börja stöka och städa innan dess. Och vi måste ju alltså då utrymma garage och källare först. Och vi har ingenstans att ha grejerna. Så att nästa vecka så ska jag och Peter bygga ett sånt här skjul. Och så det kommer en video på det. Och sen blir det nog ett uppehåll på några veckor skulle jag tro. Jag ska hem till Sverige i 3 veckor. Och sen så är det nog ganska hög tid att starta projektet. Så att det kommer att komma en video till och sen får ni vänta några veckor och sen drar vi igång vårt eget bygge. Och jag är ju naturligtvis superpeppad, så håll ut, det kommer mer videos. Sen jobbar jag med väldigt mycket projekt, men som jag sagt tidigare, det är jättesvårt att filma andra människors hem. Och speciellt när man jobbar med inredning. Jag hjälper till, vi köper in möbler, ställer i ordning. Och sen brukar de ju ofta flytta in. Och där blir det ju ofta väldigt stökigt. Och sen flyttar de in och sen blir det ju inte alltid så som det var tänkt från början. Så att det är svårt att hinna filma bostadsmiljöer innan folk flyttar in och innan det liksom blir för stökigt och barn och hundar och handdukar och träningstrunkar och sånt där. Så att ja. Så det hoppas jag ni förstår. Men det här var ett undantag. Här kunde jag faktiskt filma. Och även om hon har flyttat in. Men så det är ju jättekul att få dela med sig av projekten. Jag hoppas att det kommer flera sådana. Men jag hoppas ni har tyckt om det här. Kommentera nedan. Vad tyckte ni om den här skandinavisk-indiska mixen? Funkar den? Eller funkar den inte? Jag tycker att den funkar. Men smaken är som baken. Som bekant. Så kommentera gärna. Kommentera vad ni tyckte om, vad ni inte tyckte om. Och så ses vi igen om en vecka. Och sen ses vi igen kanske början av oktober. Början av oktober. Så håll ut och ha det bra i sommarvärmen. Hej då!